Nummer 4, Virgin Maiden leder. 6, Ines Alki finns nätt på utsidan. Hästarna når 1000 meter efter 1,11,9. I andra par 7, Notre Avenue och 5, Nelly Pepper. Favoriten 4, Virgin Maiden leder in i slutkurvan. Galopp för nummer 7, Notre Avenue. 4, Virgin Maiden före 6, Ines Alki, 5, Nelly Pepper. Invändigt där som fjärde häst 1, Sunday Sonata. I andra spår 2, Very Many Legs. 300 meter återstår. Nummer 4, Virgin Maiden med nummer 6, Ines Alki på utsidan. Där bakom finns 1, Sunday Sonata. 4, Virgin Maiden. 6, Ines Alki. 1, Sunday Sonata in på upploppet. 4, Virgin Maiden utmanas av 6, Ines Alki. Och här kommer också 1, Sunday Sonata. Nummer 6, Ines Alki har ett litet grepp i andra spår. Här kommer 1, Sunday Sonata. Men det är 6, Ines Alki. Ja, det blir det. Hästen med lurarna innan det är klart. Ines Alki vinner och plockar ner favoriten Virgin Maiden regelrätt. Ja, hon borde väl ha hållit undan Virgin Maiden. Ursäkta alla inblandade för att jag säger så, men det tycker man väl. Men sen är ju Ines Alki en riktig löpskalle på henne. Och jag tycker Hans Kreba bjöd en delikatess i sista kurvan när den ryggledaren galopperade. Han gick ner lite och göt lite mod i sin häst så att han sen på upplopp plockade utna. Så kunde hon på klasshästarnas vis gå förbi. Det var en mycket bra prestation. Eskild, hon är bra, den där. Vi kan väl titta på starten också. Det kan vi absolut göra, och det var en härlig kämpaseger. Hon tar Ines Alki och amerikanska vagnen fick nog bra effekt. Sen ser hon ju väldigt bra dess utom. Starten såg det Oskar, det gick undan värre. Kolla här som Virgin Maiden upp där den första biten. Så man laddar iväg Conor Lugauer, Stefan. Ja, hon är väldigt snabb i bena och... Jag trodde nog, om jag ska riktigt ärlig, att han hade vunnit loppet här. Sen har vi någon, jag vet inte, Franz Josef Steimer eller vad man säger där. Han var lite vinglig utvändigt. Kanske lite orutinerad på vår svenska körstil är möjligt. Va? Men, ja, för kolla här. Så man tar upp utvändigt ledarna. De där bakom och sätter blir kampalage. Och då går han skriva snart till attack. Och sen så ska han ner invändigt där mot Bengt och Nilsson. Så att han körde inte helt rumsrent på den första långsidan. Kolla här. Nej. Han får nog med sig en liten pengabot när han åker hem, den gode Franz Josef. Men här gör ju Kreba, och det här jag menar, han går ner lite, nu såg vi inte riktigt det, men Hans Kreba går ner lite halv som halvt och spar lite meter där och får sin häst också, ta i lite extra sen på upploppet. Sen springer hon ju tvära lite sista biten, Virgin Maiden, och borde som jag sa kanske hållit undan. Startbilen rullar. Det är klart för start lopp 7, V86 3, V31. Exekutiv kaviars vårlopp för ston tredje avdelningen. Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Favoriten 4, Virgin Maiden, öppnar bra. Det gör också nummer 5, Nelly Pepper. 4, Virgin Maiden. 5, Nelly Pepper kör om ledningen in i den första kurvan. Men snabbast är 4, Virgin Maiden. Favoriten i ledning före 5, Nelly Pepper. Där bakom nummer 7, Notre Avenue. Ur första kurvan då, favoriten. 4, Very Many Legs leder. Vi har haft galopp för 9, Alicia Bore. Diskvalificerad nummer 9, Alicia Bore, Johan Untersteiner. Första 500 meter efter en 10,3. In på slutvarvet då, 4, Virgin Maiden. Längden före 7, Notre Avenue och nummer 6, Ines Alki. Tredje par invändigt 1, Sunday Sonata, har på utsidan 5, Nelly Pepper. Sedan i fjärde par nummer 3, Floald Cessna, och 2, Very Many Legs. Där bakom finns 8, Smilla, och så avslutar 10, Diamond Hall. Nummer 4, Virgin Maiden leder. 6, Ines Alki finns nätt på utsidan. Hästarna når 1000 meter efter 1,11,9. I andra par 7, Notre Avenue och 5, Nelly Pepper. Favoriten 4, Virgin Maiden leder in i slutkurvan. Galopp för nummer 7, Notre Avenue.
4 Virgin Maiden före 6 Ines Alki, 5 Nelly Pepper. Invändigt där som fjärde häst 1 Sunday Sonata i andra spår 2 Very Many Legs. 300 meter återstår. Nummer 4 Virgin Maiden med nummer 6 Ines Alki på utsidan. Där bakom finns 1 Sunday Sonata. 4 Virgin Maiden, 6 Ines Alki, 1 Sunday Sonata in på upploppet. 4 Virgin Maiden utmanas av 6 Ines Alki och här kommer också 1 Sunday Sonata. Nummer 6 Ines Alki har ett litet grepp i andra spår. Här kommer 1 Sunday Sonata men det är 6 Ines Alki.